Hej och välkommen till ett samtal om framtidens hållbara konsumtion. En otroligt viktig del i omställningen till ett mer hållbart samhälle och en hållbar stad. Och även om vi har utmaningar i Sverige kopplat till vår konsumtion så finns det också otroligt mycket möjligheter och potential i ökad tillgänglighet för fler alternativ för oss konsumenter som är hållbara, men också ökad kompetensutveckling och ett ökat gemensamt engagemang. Och idag befinner vi oss på MQ Market i Karlstad, mitt i handelns puls. Och jag är så glad för att jag ska få presentera dagens paneldeltagare för det här samtalet. Emma Sund, journalist, författare, klimataktivist och också medgrundare till Klimatklubben. Henrik Barkman som är projektledare för klimatneutrala Karlstad 2030. Men också medgrundare till delningsappen Svinga. En app som gör det lättare för oss konsumenter att dela och låna av varandra, men också för att kunna hyra av lokala företag. Och Inger Engeflod som är företagare och entreprenör. Din bakgrund är inom modehandeln och du har ju en stor erfarenhet som är viktig när det handlar om butiksperspektivet och konsumtion. Varmt välkomna hit. Tack, tack så jättemycket. Så himla kul, här sitter vi, mitt i handen. Ja. Vi ska ju prata om framtidens hållbara konsumtion. Och jag tänker på hållbar konsumtion, vi måste ju börja lite i, alltså vad betyder det egentligen? För det är ju inte helt lätt begrepp att kanske förstå sig på. Och jag tänkte börja med att fråga dig, Emma. Hållbar konsumtion, vad betyder det egentligen skulle du säga? Ja, alltså man får ju inte missförstå att man kan konsumera sig ur klimatkrisen, vilket jag tror kanske kan bli ett missförstånd i det hela. Men hållbar konsumtion handlar ju om att vi ska ta hand om resurserna på ett smartare sätt. Och också finns det sociala och ekonomiska aspekter inne i då hållbar konsumtion. Mm. Mm. Henrik, vad skulle du säga? Om man då, har du någonting att tillägga just kring begreppet eller... Men också så här, liksom, varför är det ens viktigt med hållbar konsumtion? Varför pratar vi om det idag? Nej, men jag tänker så här att när vi går och shoppar som vanligtvis då är vi ganska så här att vi har lite grann som att vi har lite skygglappar för ögonen och så där. Och vi är väldigt inriktade på, gillar jag det här? Passar det min smak och stil? Och har jag råd med det? Ofta är det kanske de saker vi funderar på. Ingen konstigt med det. Men att konsumera lite mer hållbart, då liksom sliter man av de här skygglapparna. Och då märker man ju att jäklar... Och massa hemska grejer pågår också här bakom med utnyttjande av människor, ett jättestort klimatavtryck. Men så märker man också då, det som du var inne på lite grann, att det finns också massa möjligheter med att konsumera mer hållbart. Så exempelvis så kanske man upptäcker att vänta, jag behöver inte slänga massa pengar i sjön, utan jag kan handla second hand och få mycket mer för pengarna och hitta unika saker och så. Ja. Jag tycker möjligheten överväger då, inte minst hälsomässigt då, om man tänker på transport, att bara cykla och mer hälsosam mat. Och så både att vi måste plocka bort lite skygglapparna, men också faktiskt lära oss mer om vad som ligger bakom de konsumtionsvalen som vi tar varje dag. Men visst, det blir mer saker att fundera på och på så sätt kan man ju tänka att det kanske är lite mer krävande, men jag tycker att vi börjar lära oss mer och mer att hitta lite sådär enkla regler för vad som liksom ändå är någorlunda lite mer hållbart i alla fall för mig då. Och det kan vara ganska bra för en själv att liksom sätta upp sådana enkla regler för att det inte ska bli för mycket att liksom hantera hela tiden. Tycker jag då. Så jag tycker exempelvis en sån sak som att som standard så köper jag second hand kläder och prylar och så. Men kanske jag gör något undantag någon gång, men det är min standard liksom. Det gör det lite enklare att ändå hantera all den här kunskapen som det faktiskt kräver att lära sig saker också. Då. Mm. Inger, vad... Om du tänker på liksom dina erfarenheter utifrån butiken som du hade, och vad har du mött för kunder och vad har de pratat om när det gäller hållbarhet eller hållbar konsumtion? Vad har du mött? Klimatångest. Konsumtionsskam. Och hur det har påverkat dem till att konsumera och tänka efter. Att vi köper mer hållbart och att vi delar med oss av det mer, det är mer okej att låna av varandra. Man kanske till och med får prata om att ärva kläder idag som man inte gör inom den bakersta tiden. Så har vi ju inte ärvt varandras kläder utan vi har köpt nya kläder. Men nu tycker jag det
börjar ändra sig och att man kan köpa second hand som du var inne på, man kan abonnera på kläder, man kan, det kommer fram en massa nya affärsmodeller som jag tycker är väldigt, väldigt bra vid sidan om, samtidigt som jag tror att beteendet hos folk har också ändrat sig på grund av att det är så mycket som händer hemma. Man gör nästan allting hemma nu, man äter, umgås, spelar, dejtar, allt hemma, och då kanske man inte behöver lika mycket kläder heller, så det är också ett beteende. Men en positiv rörelse är det du har sett? En positiv, det tror jag att folk blir mer väldigt medvetna om hur man handlar och att man tänker efter i vilken kategori av handlare man är, om man är second hand eller om man är en lågpris eller om man är en medel eller lyx, men tänker nog på att jag vill använda mina kläder mycket mer, kvalitet, det ska hålla. Och, utan att ta bort modegraden. Jag tänker också att det är, och det är underbart att få höra att det är allt fler som liksom ser de här möjligheterna. Sen är det ju många av oss som fortfarande, ja, men man ser ändå det nyproducerade eller mängden. Vi har blivit vana vid att konsumera på ett visst sätt. Tror du, Emma, att liksom är den konsumtion vi har sett hittills eller de senaste decennierna, kommer vi bli av med det nu? Är det en ny typ av konsumtion vi kommer... Ja. Definitivt. Ja, men som jag var inne på, det går ju att konsumera på ett smartare sätt. Istället för att ett företag till exempel säljer 7 kappor, så kanske man säljer en kappa 7 gånger genom att reparera den, genom att kanske ta in den och sy om den till en ny silhuett exempelvis. Att man har hyrverksamhet eller på andra sätt en cirkulär affärsmodell, att man använder samma material flera gånger om. Det blir ju extremt mycket mer resurseffektivt. Mm. Och såklart ha sin egen second hand istället för att ens plagg hamnar hos andras second hand, så kan man ju faktiskt ha en egen second hand där man säljer sina plagg om och om igen. Och det här ser vi ju allt fler aktörer som hoppar på. För man förstår liksom den ekonomiska vinningen av det. Mm. Så det blir en ekonomisk vinning både för företagen men också för konsumenten, om man nu själv säljer den eller säljer den via någon annan eller så. Ja, men absolut. Det finns money to make, om man säger så. Det är ju bra. Vi kan både spara pengar, det var du inne på, Henrik. Om vi faktiskt tittar efter saker som inte behöver ha det här högsta priset. Om det är second hand kan ju ofta vara billigare. Men också se till att vi bygger in ett annat värde såklart också i det vi faktiskt konsumerar. Att vi vill använda det länge, som du säger, att vi delar med oss av det vi har och sådär. Är det något annat som ni vill tillägga där kring den nya typen av konsumtion, eller är det gamla bakom oss? Yes. Jag tror också det. Ja. Vi måste ta ett steg tillbaka dit vi var innan allting hände. Jag tror att vi blir väldigt mycket mer lyckliga av det. För jag menar, ser vi på samhället så är det extremt slösigt. En tredjedel av all mat som produceras slängs. Vi shoppar ett nytt plagg i veckan i Sverige. Jag tror att vi mår bra av att ta hand om det vi har och faktiskt komma kanske närmare våra saker eller vår mat och också producenterna att förstå. Absolut. Och också då att människor som producerar exempelvis bara kläder också få skäligt betalt, kan leva på sin lön. Absolut. Jag tror du har sagt någon gång att nu är köpfesten över. Och nu kommer liksom baksmällan. Ja, nu baksmällan. Man funderar på varför köpte jag så mycket och man mår lite dåligt. Ja, men det är exakt. Men jag tycker man kan se det som en nyårsfest i så fall. Ja. Och då är det liksom så här, dags att ta lite nya tag och liksom skaffa gymkort och börja äta eller rätt sagt konsumera lite mer hälsosamt och liksom... Och må lite göttigare och bättre helt enkelt. Jag tror också att den här festen, bra att vi har samma referens, men också att den här festen är ju, det är en annan typ av fest. Ja, det är ju den utan skavet. Ja, just det. Det är en mycket skönare fest, som du frågar mig. Man inte ångrar så mycket. Liksom, nej, så. Utan baksmälla. Kanske också fler fester på ett år, inte bara en nyårsfest, utan fester varje dag. Ja. Exakt. Inte säga något. Nej, men sen tror jag också att en del kanske känner, jag vet inte, vi som har ställt om någorlunda då, utan att överdriva exakt vad jag själv har gjort så tycker jag att liksom, jag lever ett jättebra liv. Men en del kanske känner en oro för det, att liksom ändå ställa om, göra den här omställningen kanske stort och sådär och så. Men då tycker jag man ska blicka lite bakåt igen, som du var inne på, och mot 90-talet. Det var ju tidigare alltså.
Det var grejen. Backstreet Boys, tacosen kom in, gjorde liksom stort intåg i Sverige, internet och allt möjligt. Och sen så åt vi faktiskt 40% mindre kött. Och vi flög ungefär hälften så mycket som vi gör idag. Och jag tror inte vi led så här mycket över det egentligen. Intressant. Utan bara man liksom skiftar perspektiv lite grann så kanske inte känns lika jobbigt. Men vi är också inne på det då att det är ju viktigt att alternativen finns för oss konsumenter. Alltså vi måste ha hållbara alternativ, ett hållbart utbud att välja på. Och då är det viktigt att företagen och producenterna lär känna oss konsumenter. Vad är det vi kommer gå igång på? För om vi ska få en stor massa som ska ta fler hållbara beslut, då behöver man ju känna att det är härligt, att det är festen. Att man inte tycker att det är en uppgång. Men då finns det ju faktiskt någonting, Henrik, du jobbar ju också med Svinga då, och på företagssidan, ja, förutom det som du gör för kommunen. Vad finns det för möjligheter i samarbetet mellan just företag och konsument? För den blir ju rätt viktig, liksom relationen mellan företaget och konsumenten. Ja, men absolut, absolut. Och det är ju liksom en växelverkan helt enkelt. Och det är, konsumenten måste visa att det här vill vi ha för att företagen ska våga satsa. Och företagen måste våga prova på saker och så. Och för företagen så tror jag helt enkelt att jag tror att alla ändå har den här bilden av att men det är ingen som tror att klimatinsatser det är en fluga som kommer att gå över hållbarhet generellt, utan vi är en stor grön omställning i samhället i stort. Och egentligen vill inte någon vara någon av de här företagen som vi sen då har glömt bort för att de inte har hängt med i den här utvecklingen. Jag vet inte hur gamla folk är, men Kodak Moment, jag kanske känner till. Det har ju en gång i tiden betytt att det är ett minnesvärt ögonblick. Men mer och mer har det börjat refereras till som ett företag som inte hänger med i utvecklingen och som har varit jättestora och har varit innovativa, men som inte hängt med och glömts bort och försvunnit helt enkelt. Så, så jag tror att ändå vara med hyfsat tidigt och ta de här stegen, det brukar ändå belönas och gynna en i långa loppet. För det är intressant också med, ju mer vi vill cirkulera och ha hjälp av, alltså att vi konsumenter ska vara en del som också petar tillbaka produkterna ju in. Om vi inte kommer in med dem så har de ju svårare att cirkulera. Och då tänker jag också att det blir så viktigt att man kan få den där som du var inne på, närheten, att man faktiskt börjar komma närmare varandra. Att så här, det här är ett kretslopp, okej, hur ska vi lösa det tillsammans? Men utmaningar då, vi måste ta det lite, även om jag vill hålla mig i den här positiva festen. Vad ser du, Inger, vad är utmaningen med att få med sig kunderna, konsumenten, på det här hållbara alternativet, skulle du säga? Jag tror faktiskt att kunderna redan är på tåget. Jag skulle gärna vilja vända på den frågan. Ja. Vad kan jag göra för kunderna och vad kan jag göra för att hjälpa till som affärsägare och köper in varor och de varorna jag erbjuder till mina kunder. Det känns som att det är jag som ska erbjuda dem valet och att de ska kunna få välja på ett bra sortiment. Och det har vi ju ett jättestort ansvar med när vi gör inköpen, att vi kollar upp våra leverantörer och vi kan ju få med oss våra kunder också på tillverkning och vi kan göra en massa roliga saker i butiken tillsammans med kunderna. Vi kan redesigna om våra varor som vi har köpt. Ibland kanske ska vara långa byxor, ibland korta. Vi kan göra det tillsammans. Det behöver inte ta från försäljningen heller, utan det kan tillföras. Jag tror att man får vara lite kreativ som butiksägare idag. Man kan inte bara stå och rulla tummarna och vika tröjor och tro att kunderna ska komma till mig, min butik råkade komma och den råkar handla. Utan det krävs mer av mig som affärsidkare idag och jobba. Ser ni några utmaningar? Vill ni tillägga någonting som är... Men jag tänker just här, att man har en utbildande roll i att dels berätta varför saker och ting är bra och varför man gör på ett visst sätt. Men också att man presenterar det bästa valet för kunden. För idag så står vi inför så himla många val. Det är helt omöjligt att göra ett vettigt val, för det är för svårt. Och där finns det så enormt mycket kompetens, tänker jag, i handeln idag, som man kan få kunderna att puttas i rätt riktning
genom att kanske erbjuda dem bättre alternativen, eller att de listas först, eller att det är den första man möts av. Eller att... Jag tycker inte man ska lägga ansvaret på kunden. Det är faktiskt mitt ansvar som har butiker som säljer varorna och har köpt in varorna. Det är mitt ansvar att erbjuda schyssta varor till mina kunder. De ska inte, när jag kommer till en mataffär och jag liksom, vad ska i början när man ska köpa ekologiskt eller inte, är det gift i det andra året eller varför? Man förstår ju inte som kund. Men den som har köpt in varorna och säljer det har ju kunskapen. Mm. Då måste ju vi dela med oss till kunderna. Verkligen. Så vi ska inte lägga det på kunderna. Mm. Jag tror det finns jättemycket att lära mellan liksom, så här, traditionella butiker och de här aktörerna som är lite mer cirkulära då. Second hand-handel till exempel. Här vi sitter idag i en MQ-butik i Karlstad. De har en second hand-hörna i samarbete med Myrorna som går superbra för övrigt. Och då är det så här att tyvärr så är det generellt så, inte alla, absolut inte, men utav de cirkulära aktörerna så har man sett då man har forskat om det här och kommit fram till att de är generellt sett ganska så oattraktiva, otillgängliga och allmänt krävande för konsumenter att handla hos helt enkelt. Så då måste man jobba med, och det är egentligen de sakerna som den traditionella handeln snarare då är väldigt bra på egentligen. Så när de kan mötas på det här sättet så tror man kan göra häftiga och bra saker tillsammans. Absolut. Mm. Absolut. Och då tänker jag också så här att även om vi nu ser att det finns ett helt gäng som är sugna på att testa de här nya hållbara alternativen, att gå in och ta second hand, att fråga efterfråga hos företagen eller butikerna efter de här hållbara valen, så känner ju i alla fall jag ett litet gäng som inte riktigt är med på bollen, som kanske känner att det mer är så här en uppoffring än en upplevelse. Emma, hur får vi med oss dem? Paketering. paketering. Men det måste ju såklart vara krispigt och attraktivt och helst 10 gånger så mer attraktivt. Och att man för fram det smarta i det. Det är en smart typ av produkt jämfört med den här slit och släng eller den besprutade varan eller vad det nu kan vara. Så ja, jag tror på paketering och såklart tillgänglighet. Idag är det ju så att nykonsumtion förpackas i de fina butikerna längs paradgatorna medans de hållbara alternativen eller second hand i industriområden. Och det är som att vi måste vända på det, att göra det mest hållbara attraktivt. In i finrummen. In i finrummen. På Fingatan. Definitivt, jajamän. Någonting annat kring hur man får, Henrik, vad säger du? Jag tycker Emma säger det så klokt. Hon säger det så bra. Ingen också tidigare här med vad vi behöver göra. Så det. Men vad tror ni då kommer bli avgörande för att det ska bli norm? Mm. För nu idag, vi vet ju ändå att även om vi är många som vill och det är många som jobbar för en omställning och en mer hållbar konsumtion, så vet vi att vi är inte bäst i klassen i världen. Mm. Vi konsumerar ju otroligt mycket mer än vad vi egentligen har möjlighet till eller resurser för. Vad är det avgörande som gör att det blir mer norm att ta de hållbara alternativen och vara smartare i vår konsumtion? Inger, om vi börjar med dig. Jag tror på utbildning. Att det kanske ska börja redan i lekskolan. Att man tar in det och börjar prata om. Och att man får in som en förståelse till att man kan inte smutsa ner utan att göra rent. Och att man får in konsekvenserna till vad som händer i det långa loppet när man börjar med och kanske företag eller börjar jobba, att det måste också skötas snyggt och göras rent också. Vi kan inte hålla bara på att spruta ut en massa avgifter utan att ta reda på det. Och vi måste ta ansvar, och jag tror att normen kommer om man lär sig av misstag och att man blir utbildad, tänkte jag säga. Men ja. Så det tror jag på. Utbildning. Vad säger ni? Emma? Jag tror också på styrmedel och lagar som ger olika företag samma förutsättningar. Det är många företag som skriker efter ramar som ger dem samma liksom, spelregler. Så ja, det tror jag har en väldigt stor inverkan på men till exempel att då människor får skäligt betalt. Om de ska producera nya kläder. Och då kanske det måste vara dyrare.
Då kanske det inte blir den här konkurrenskraften när det gäller den här billiga slit och slänget som vi är vana vid. Så att, ja, jag tror att det finns mycket att göra i systemet, så att säga. Mm. Systemförändring. Systemförändring. Mm. Mm. Henrik? Ja, jag tror det är bara två grejer vi behöver göra. Perfekt! Låt höra! Formen. Vi behöver jobba på kort sikt och lång sikt, så det är lite ganska breda grejer då. Och kanske lite längre sikt, det är precis det som Emma är inne på med styrmedel. Och vad det kommer ner till handlar ju om att material är alldeles för billigt och arbetskraft är inte för dyrt, men i förhållande till materialkostnaden så är det en för stor andel helt enkelt. Och det förlorar ju cirkulärt på, som är mer arbetskraftsintensivt och på så sätt bidrar till mer jobb egentligen, men samtidigt mindre materialanvändning. Så den relationen mellan kostnaden på material och arbetskraft, det är en sån systemgrej som vi måste komma till rätta med, och gör vi inte det så kommer vi inte lyckas, tror inte jag. Men sen så då finns det jättemycket saker vi kan göra då. Vi behöver inte gå och vänta på det här, utan mer på kort sikt så handlar det om att våga prova. Dels som konsument, våga prova. Herregud, det är inte så farligt att handla till second hand eller hyra någonting eller så. Det är lugnt. Och som butiksägare, våga. Man behöver inte gå all in på en gång om man inte vill. Man får gärna göra det. Men utan man kan prova, ha en liten avdelning där man har, som sagt, som vi sitter här nu då, med en liten avdelning second hand exempelvis, eller börja hyra ut några saker helt enkelt, ta de första stegen. Men vi måste ju få själva hjulen att rulla, och då måste ju någon gasa på lite grann i alla fall, och helst inte att någon hänger på bromsen i alla fall. Så. Och just att reparationer måste vara, det kan inte få vara billigare att köpa nytt än att reparera till exempel. Nej. Och som i Frankrike som har ett lag kring planerat åldrande, det är också en jätteviktig typ av styrmedel eller lag som man passat in, för att saker och ting ska inte planeras att gå sönder, utan vi ska ta hand om det vi har. Men då behöver vi förutsättningar för det. Vi konsumenter och också såklart företagarna. Så någon behöver bjuda in till festen. Lite systemförändring för festen. Vi behöver också folk som kommer in på festen och vågar kliva in genom dörren. Testa lite. Det är helt okej också att tycka att det är lite svårt eller göra lite fel, men prova. Det kan vi alla göra. Gärna köra det på lång sikt, eller hur? Också. Ja. Men första timmarna på fest är det ju bara några få som dansar. Sen så står vi alla där på golvet, eller hur? Exakt, men vi måste se till att varenda en kommer upp på dansgolvet, ja, ja. Så vi får en riktigt stor fest. Alla ska göra med riktigt folk. Ja, toppen. Folkfest. Jag är så glad för att ni ville vara med och dela med era tankar och reflektioner kring framtidens hållbara konsumtion. Så viktigt. Tack så hemskt mycket. Tusen tack för att du fick med.